Vad är klockan, Lasse? Klockan är 7:01. Och vi har precis kastat oss upp här nu för att komma förbi en massa gubbar. Vi är ju gubbar själva, men de har ännu mer gubbar. Och nu ska vi ha en otrolig kamp här med Måns Zelmerlöw, Torgny Söderberg. Orimligt tidigt är det här. Före matchen. Vad var det för gubbe? Före. Som är glada miner är ja. Det nu. Det är före, vi får se sen. Före matchen. Måns? Ja. Det är på fyra, va? På fyra, 300 meter. 300 meter. Där är green. Det är här man brukar ligga, va? Och där ligger du på hur många slag? Ett. Så det här är en eagle chip. Det är Jari. Jari, där ligger Torgny. Ja, bra. Du stängde av kameran. Det är så de ska dras. That's life. Här står vi nu. Det är hålet efter det som gick lite sämre sist. Det såg ni kanske. Nu är det här också par 4. Och där ligger bollen då. På green. På ett slag. Och han har fått bollen av mig. Det har han faktiskt. Bra! Mycket bra boll. Jag är mycket nöjd. Lilla igelputten kommer nu. Igelputt? De säger det. Jag kan inte garantera något. Var det gott de första 9? Ja, vad ska jag säga? Det är jag måste ge ett väldigt analyserande svar. Mitt första slag var optimalt och då fick jag tuppkam och trodde att idag är det grönt. Sista 9 här. Jublande glad upp på green för att sätta bollen i kopp och en birdie. Hittar den i diket. Pliktar. Träffar ett brunnslock. Sen blev jag så jävla arg så att det blev 9 slag. Yes, skål. Och jag vill bara ha mina 2 korvar med bröd. Hur har det gått då? Jo, det har gått förvånansvärt bra ändå. Jag tror jag ligger på handicap ungefär. Så jag är nöjd. Men visst, det är ju många onödiga slag i bunker, ruff, etc. Vem vinner de första 9? Är det Torgny eller är det Måns? Det är nog Torgny. Det är hugget som stucket. Men de sista 9 ska jag ta nu. Tack vare, vad heter du? Julia. Julia har bakat en suverän kanelbulle. Filma Julia. Så jäkla god. Så nu ska jag få kraft och skoppa ut grabbarna. Det kommer inte hända. Alltid lika trevligt, det vet jag. Fick du det? Tänk om jag hade bara kunnat hålla det. Vad fick du här då? 5. Ja, då hade jag tagit här. Ja. Då hade det varit ett slag sedan han hade haft. Ja, 4 eller 5 stannrikare.